Ja, vi vill bli hörda. Vi vill bli respekterade. Jag har slitit med min diktsamling i 5 år och jag har aldrig gått med vinst. Här. Vad är det här? Det är vårt uppror. Ge mig numret till redaktören. Mot på våra ord. Det räcker. Vi arbetar här inne. Ni kan inte bete er så här. Litteraturmördare. Eva. Visst är det du, Eva? Men det är ju. Känner ni varandra? Ja, men vi jobbar ju ihop. Ja. Vänta. Jobbar du med poeten Eva Hadjic? Det är ju min spökskrivare, Eva. Anonym heter det. Jag skriver under anonym. Okej, så du skriver inte bara diktsamlingar då? Professionellt, jo, men man måste ju betala hyran också. Fy fan, Eva! Hur kan du leva med dig själv? Jag är faktiskt inget rikt kulturbarn som du. Ja, då är det dags att ta vårt lilla skådespel någon annanstans. Jag rör mig inte en millimeter. Ut härifrån nu, annars ringer jag polisen. Rör mig inte. Det här är ett övergrepp. Det här är inget övergrepp. Ut härifrån, annars ringer jag polisen. Det är vi som borde ringa polisen. Eva Hadjic var det, va? Ja. Så jag vet var jag ska skicka städräkningen någonstans. Nej, men jag tänkte väl det. Du behöver väl varenda krona om du ska hålla på med din så in helvetes märkvärdiga poesi. Vem vet, det kanske kommer rädda hela världen också.